Okej. Kan ni gissa vart jag är? Alltså jag är så taggad! Kolla här. Jag är i Mexiko! Alltså, hur sjukt. Alltså jag vet inte ens vart jag ska börja. Jag är alltså här för att jag är... Paradise Hotels nya programledare. Jag är inte här för att spela spelet. Jag är här för att styra spelet. Hjärtligt välkomna till Paradise Hotel. Alltså, sinnessjukt. Jag kom fram hit till Mexiko igår. Flygningen, eller liksom själva resan dörr till dörr, tog över 30 timmar. What? Så det var en lång, lång resa. Och vi befinner oss mitt ute ingenstans. Närmsta stora stad är Puerto Vallarta. Den ligger 3 timmar härifrån. Och jag vet inte ens vart jag ska börja. Jag har liksom inte tagit in att jag är här än. Det känns fortfarande så sjukt overkligt. Att dels att jag är i Mexiko, men också att jag ska programleda Paradise Hotel. Vad fan händer? Alltså jag är så glad. Och alltså jag har ju velat programleda så sjukt jävla länge. Och nu är jag här. Det låter så klyschigt, men alltså ingen dröm är för stor. Keep on dreaming guys. Nej, klockan är 10:35 här i Mexiko. Och idag är min första jobbdag. Och det är faktiskt dags för mig att springa ner till Klara som är min makeup-artist här, för att hon ska börja sminka mig och fixa mitt hår. För sen så drar inspelningen igång, första inspelningen. Alltså jag är så taggad. Fan vad roligt det här ska bli. Och jag hoppas att ni också är sjukt taggade på den här resan. Alltså, så galet. Nu ska jag rusa. Okej. Okay. Alltså det är så mycket trappor för att komma in till mitt rum. Nej, det är inte tofs för då. Men det blir så varmt. Okej, det är så mycket trappor för att komma upp till rummet. Typ 3 trappor långa. Alltså min kondition. Men jag känner så här, efter x antal veckor här så kommer min kondition vara susen. Men som sagt, sminket och håret är klart. Och nu ska vi iväg för att jag ska spela in första synken och göra lite annat. Här har ni kläderna som ska med idag. Lite skor. Lite. En resväska. Så får vi se vad som jag ska... Gud, jag kan inte ens prata. Så får vi se vad jag ska ha på mig. Men jag tänker att jag ska visa er mitt rum lite snabbt. Det är väldigt gult, som ni ser. Ja, väldigt spartanskt. Här sängen. Alltså jag undrar verkligen vem som har valt den här gula färgen. Måste ändå säga att den är katastrof. Men sen har vi ju den fantastiska vin. Och den, alltså den bär ju ändå upp allt annat. Allt är liksom okej när man har det här som utsikt. Och sen har vi ett litet bord. Alltså vi kom igen igår. Jag tycker ändå jag har fått ganska bra ordning på alla mina saker. Här är en liten garderob. Med typ nästan alla mina PH-outfits och ett superlitet badrum. Sådär, men nu måste vi svinga till produktionen, annars kommer de säkert börja skälla på mig. Ingen kul att få skäll första dagen. Alltså jag vill bara vara kvar här inne med Asien. Jag är inte här för att spela spel, jag är här för att styra spel. Jag är så taggad på att ta hotellet och det svenska folket med storm.
Och nu är vi uppe i huset. Jag har inte sett huset än, jag har inte varit inne där än. Jag lovar att ni ska få hänga med när jag gör det. Men nu är jag och Klara inne i vår lilla trailer. Och här kommer vi hänga en hel del. Det är så skönt, alltså det finns AC här. Alltså under, alltså det är magiskt. För att, alltså när jag satt och gjorde synken, det rann svett från ställen jag inte ens visste att det kunde rinna svett ifrån. Och det är så varmt ute, det är sinnessjukt. Så att det är så skönt att vara här inne. Snart ska man ut i värmen igen. Så att, ska passa på att njuta. Packa upp lite skor och kläder. Och Klara ska fixa lite med sminket. Det är planen, så att säga. Oj, oj, oj. Oh my god! Alltså, dröm! Wow! Alltså, ser ni vad jag ser? Alltså, livet är komplett. Jag fick säga innan jag kom hit om jag hade något speciellt jag ville ha här inne i min trailer. Och jag bara, alltså ge mig vatten och Kinder. Och alltså jag kommer vara så fucking jävla nöjd. Och alltså min tjej, det är bara Kinder. Det är bara Kinder. Alltså, vad sker? Jag förstår inte att Kinder inte har sponsrat mig. Så dåligt. Alltså, den här, alltså de här är ju livet. Och de här också, de finns inte i Sverige tror jag. Mycket, mycket goda. Kinderägg. Jag tycker vi startar med en liten Kinderbuffé direkt va? De ska få bli lite rumstempererade va? Sen så, nej men alltså, livet är ju amazing. Alltså jag är ju inte svår, om vi säger så. Så där då, snart sätter arbetsdagen igång på riktigt. I morse var det ju bara synken, men nu är det liksom dags för... För det riktiga så att säga, jag ska spela in min första på. Och jag känner verkligen så här, första jobbdagen startar bra. Jag hade inte ens koll på att jag skulle göra det här. Så bra, Nicole. Jag trodde liksom bara vi skulle göra lite annat. Men tydligen så är det en på som ska göras, som sagt. Så det behöver jag verkligen öva på just nu, känner jag. Panik. Bra jobbat, Nicole. Ha, det löser ju sig ofta. På det här berömda hotellet så har ju kärleken uppstått, kulor krossats och stjärnor har skapats. Har du hunnit äta? Nej. Vill du ha något? Ja, jättegärna. Tack! Vilken service, guys! Guys! Okej. Nej, gud, skärp dig. Jag känner mig full. Jo, jag är absolut inte full. Ja, drack du i morse? Vad drack Nicole? Den där tequilaflaskan. Ja, det var den. Det var den som slank ner. Nu är det dags att gå in i huset. Fan vad mycket större det är. Alltså än vad jag trodde det skulle vara. Shit. Mycket, mycket större. Här är vi. Här har vi min kära trailer. Oh my god, high five. Bra jobbat. Vi har kört i alla fall 4 timmar. Ja. Typ utan paus. Alltså, det känns så fucking skönt. Låt så hemskt att säga. Att vi är klara. Alltså jag vill på riktigt lägga mig ner här på golvet och typ dö. Alltså, den här, du har kämpat i solen. Det har varit varmt. Och den här klänningen ska vi inte skämta om. Och jag blev svimfärdig vid ett tillfälle och bara okej, nu kommer jag svimma. Man känner ju så här, man känner ju att man lever i alla fall. Och det känns som att jag har kissat på mig 70 gånger. Mina trosor är liksom, jag tror jag skulle kunna vrida ur dem för att de är så blöta. Nej, nu så ryker den här fucking klänningen alltså. Alltså, ja. Nej men alltså kolla gud, oljan har liksom färgat av sig på trosorna alltså. Då har jag ju runnit. Ja, alltså vänta, jag har haft sån här, vart har, vi har inte, jo, jag har haft sån här olja på mig. För att jag ska glänsa och lite, se lite brun och härlig ut. Men alltså, ser ni, de har liksom färgat av sig på trosorna. Okej, nu har vi i alla fall paus. Vi har ledigt
ja men typ 2,5 timme till. Så vi tänker faktiskt att vi ska rulla tillbaka till hotellet. Och jag tänker nog att jag ska sminka av mig och kanske hinna ta ett litet dopp i poolen. Ikväll så ska vi bara repa hur en parceremoni går till. Så att jag behöver liksom inte lära mig någonting, jag behöver inte leverera någonting. Jag behöver bara stå där. Mycket härligt. Mycket, mycket härligt. Men vi har ju det väldigt mysigt här inne i vår lilla trailer. Tycker jag ändå vara ganska ordning och reda. Ja men ändå. Smink. Steamer, min lilla resväska där jag har lite packning. Kylen som är fylld av Kinder. Och sen så är det skorna, smycken, lite mer smink och handdukar. Jag käkade så jävla tidig lunch så att jag är svinhungrig. Och alltså i och med corona så får vi bara röra oss mellan hotellet och inspelningsplatsen. Så vi får inte göra någonting annat, även på våra lediga dagar så måste vi vara här. Så att alla mål, alltså frukost, lunch och middag äts på samma ställe som ligger ja men, typ 10 sekunder från vårt rum. Och varje morgon innan vi äter frukost så måste vi ta tempen och skriva ner det. Så det är verkligen lite... Gömmer du dig? Nej. Gömmer du? Så det är verkligen... Ja, gulligt ju! Det hade varit lika gulligt. Det hade varit gulligt om du sa att det var tvång. Nej, du var snäll ju! Ju? Nej, så det är en del coronarestriktioner. Såklart, fullt förståeligt men också fett tråkigt för oss. För det kommer verkligen vara så här. Vi kommer vara här i Mexiko i 9,5 vecka. Och så kommer vi liksom inte ha sett någonting. Så det är jag faktiskt lite ledsen över. Men jag är så sjukt glad och tacksam att jag har fått möjligheten att göra det här. Och få uppfylla en av mina stora drömmar. Det känns fantastiskt. Så peppad. Men nu är jag också så trött. Jag känner verkligen såhär, jag ska äta middag och bara softa. Hur taggad är du på middag? Sjukt taggad. Tacos. Men guacamolen var slut. Så ledsen. Är du taggad på att se huset? Så. Så taggad. Dun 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 dun. Vilken dag det har varit. Alltså jag har så mycket känslor i min kropp. Men jag är först och främst så glad och euforisk. Och ja, men jag kan liksom fortfarande inte fatta att det är sant. Jag är svintrött. Det har varit en lång och varm och svettig första dag. Men den har också varit helt fantastisk. Jag kan fortfarande inte förstå att jag är i Mexiko och att jag får programleda. Och att en av mina största drömmar går i uppfyllelse. Det är en konstig känsla. Jättekonstig känsla. Men jag tänker att jag ska gå och lägga mig och bara få vara i fred och känna alla känslor på en och samma gång själv. Men jag hoppas att ni också är taggade på den här våren. Och jag hoppas att ni är lika taggade som jag på att se Paradise Hotel och mig. Det här kommer bli så jävla fett. Godnatt!